Vi har redan börjat som ni ser. Och det är fler. Vi ska blåsa upp de här ballongerna. Hur många ballonger har ni? Nej, du kan inte räkna alla, för jag har väldigt mycket med mig. Kolla på såna. Hur många ballonger har vi då? Kommer du ihåg? 200, ja. 200 prenumeranter, 200 ballonger. Eller hur? Ja, vi ska blåsa upp en ballong till varje prenumerant. Akta här nu så ser de. Så, eller hur? Ja. Och sen ska vi göra något riktigt gott. Eller äta något riktigt gott för att fira extra mycket idag. Vi får se vad det blir. Så, fortsätt att blåsa. Vill du följa med Aurora? Ja, vi har en extra. Vill du följa med Aurora och se om... Okej, hej då. Aurora! Aurora! Kom hit! Det är klart! 200 ballonger! Aurora! Aurora! Titta på den slaget! Jag ser... Nej, men gud vad rolig den var, får jag se? Ja. Och vet ni vad? Det är ju jättemånga ballonger. Varje ballong, tänk att det varje ballong är en människa som har valt att prenumerera på Aurora-kanalen. Och en liten gubbe-ballong. Hur känns det? Det känns
jättebra. Och de som prenumererar tycker ju om din kanal. Ja. Känns det roligt eller? Ja. Men de som inte får prenumerera av sina föräldrar. Ja. För de som tror att det inte är gratis, fast det är ju gratis. Ja. Och de som inte är säkra hur man gör det, de kanske inte prenumererar. Nej. Men de är ändå fans. Precis, och de tittar ändå. Men var ska man trycka på prenumerera då? Hur ser knappen ut? Det finns en röd här och det står prenumerera med dessa bokstäver. Precis, så är det, eller hur? Ja. Men vet ni vad vi ska göra nu då? Vi ska... smälla alla ballonger! Nej, inte nu. Tanken var ju att vi skulle smälla alla ballonger från början. Men du ville ju inte det. Ja, jag ville. Oj! Nej, men titta! Vad var det? Vad var det? Vänta, vänta. Vad är det? Vänta, vänta. Vad är det? Maräng. Ja, just det! Maräng swish! Jag förbereder så kan ni ta in alla ballongerna till ert rum. Ja, smäll den här. Ja, du där. Jag tänker, vad är det för en gubbe? Men, titta på min gubbe! Jamen, vilken cool gubbe du har. Jag vill att ni ska känna så här. Oj! Det är min mamma. Vem vill ha marängsviss då? Ja, inte jag. Det är vanligt.
Och det här är mitt spelade svampkonfekt. Gör vi jättegott. Ja. Maränger och skog. Nej, vi fick det på Mellis. På Mellis? Gnällis? Mellis, Gnällis. Mm. Melvin Gnällvin. Melvin tårta. Melvin Gnällvin. Släng i sitt huvud med tårta. Och då kan vi ju faktiskt säga så här också. Efter detta så är vi ju lediga. Det var skolavslutning för dig just nu. Nu har du jullov och Melvin också och oss på jobbet. Och vad ska vi göra om 2 dagar? Åka till Brana! Och mamma, kan du filma? Det ska vi och göra. Och jag ska gå på en skidskola som mamma kommer. Jajamensan. Och sen får vi se hur bra jag är. Ja, vi kommer ha väldigt roligt, eller hur? Mm. Nice. Så. Här så får ni ha strösselis, här, maränger. Jag vill ha vana maränger. Gud! Sådär. Mamma, får jag hoppa så? Får jag hoppa Sara? Hej, nej, jag vill hoppa. Hej, varsågod. Mamma, hej, nej, jag vill inte. Hej, nej, rimma. Jag vill ha grattis till Sara. Grattis till Sara. Ja, hon fyller väl inte år, Melvin? Det är fortfarande december. Jag fyller år på den 30 april. Så nu vet mina tittare att jag fyller år på den 30 april. Glöm inte 30 april. Kan ni fira lite för mig? Ja. Så kan man göra. Vad händer det där? Man kan sjunga. Det här är Aurora Spares idag. Nej, man kan sjunga så här. Lilla. Men du Aurora, du behöver inte dränka hela blodet. Hur sjunger man med din, sa du? Grattis Aurora, grattis Aurora, det är för faders idag. Vill du ha marängen? Nej, får jag det? Ja, nej, vet du vad? Ska jag ha en middag? Det är bra. Mamma, kan du... Lea, ska du ha marängen eller? Mamma, kan du ge mig strömmen? Så. Ett fyrfade leva för mig! Hippipurra, hippipurra, hippipurra! Alla tar en smak. Så. Ja, det här är gott, gott. Ska du ha glas hos Melvin? Ja, nej, mamma, för jag gör det själv. Ja. Okay. Mamma, när jag äter, jag blir socken. Mm. Mums, jag tar det nu. Mums, lille babba. Mums, lille babba. Så. Var ni på Coop idag? Vi var på Coop igår. Var det så här på stan idag? Ja. Ja. Var du där också? Ja, idag. Ah. Så där, ja. Jag tänkte mota min glass, för det är mitt. Mm. Okay, hur går det? Bra, visst! Men jag har tråkigt! Ska ni smälla dem, eller vad ska ni göra? Smälla! Akta, akta! Oj! Akta dig! Oj! Oj! Jag tror att det är...
få för mycket så ställer vi bara lite ballonger. Vad gör ni nu då? Måla ballonger. Här är ni. Vad heter han? Säg, han låter Bertil. Bertil? Ja. Bertil! Vi ska bara! Detta! Ja! Vi bajsar! Ja, ja, ni har en hel del jobb att göra, men nu ser jag att ni håller på och ritar istället. Ska vi säga tack och hej då? Tack och hej. Hej då!